Okej, okay. Free speed. Jag har en automat. And unfortunately this car is limited to 260. Alltså de tog ju bra, men jag så här, körde inte i. Det är lite konstigt. För jag bromsade och sen bromsade jag så hårt bort jag kunde och det blev typ ingen skillnad. Det är så jävla tungt. Jag måste prova det igen. Vi testar det. Okay. A bit surprise from the brakes there. It's heavy as hell this car. Try again. Not here. When you don't have cars in front of us. I couldn't... much earlier. Här var det ju lugnt. Men där borta, jag vet inte om jag var 100%. Men jag bra, jag tvekade för tidigt. Alltså man ska bara dra 100% på bromsen. Eller så är det så här keramiskt att det tar längre tid att bita. Jag vet inte. Men jag är samtidigt så här paranoid. Jag vill inte liksom skruva upp de här bromsarna. I'm 120.